Skådespelaren. Nyligen mötte jag i åskådare. På dammig gata höll han i nävan en borrmaskin. En sekund såg han upp. Då slog jag snabbt upp min teater mellan husen där. Han såg det full av förväntan. På serveringen mötte jag honom igen. Han stod vid disken. Svettgenomdränkt drack han i näven ett stycke bröd. Jag slog snabbt upp min teater. Han såg det med förundran. Idag lyckades det mig på nytt. Utanför stationen såg jag honom fösas med värskolvar ut i kriget under trummors ljud. Mitt i massan slog jag upp min teater över axeln såg han dit. Han nickade.